Biden har precis släppt ett skriftligt uttalande där han säger att man har pratat i natt. Och vi fick inte mycket detaljer, men vi fick veta att Ukrainas president Zelensky, det var han som ska ha nått ut till Joe Biden. Och han sa att de steg för steg gick igenom nu lite vad som händer, hur de ska samla internationellt för att fördöma den här attacken från Ryssland, och pratade bland annat om säkerhetsmötet här i New York som skedde under onsdagsnatten. Han pratade också om hur man går vidare med sanktioner mot Ryssland. Vi vet att det kommer ytterligare sådana under torsdagen från USAs sida som Biden kommer tala om, bland annat i tal till amerikanska nationen, och fortsätter understryka de här sakerna om att man fördömer attacken, man kommer gå ut med sanktioner och man står enade och krokar arm nu med Ukraina och ukrainska folket. Det var det som kom från det här samtalet mellan Zelensky och Biden. Mm. Hur förberedd var Joe Biden på det här telefonsamtalet, Emily? Man har ju ändå varnat för att det här skulle hända. De har haft tät kontakt nu den senaste tiden, såklart. Bland annat också så har ju USA, har vi fått information om, haft underrättelseinformation om att det var en nära förestående attack från underrättelseinformation som man meddelade till Ukraina. Så de har haft tät kontakt, men som sagt, det vi fick reda på var att Ukrainas president nådde ut här i natt alltså.